Hej på er! Nu ska ni få följa med på Vippeten Bennys första tävling. En tem, alltså tävling i enskilt moment. I det här fallet inomhussök. In i Klutmarks gamla skola. Nu startar vi. Jag vill att du spanar och försöker läsa av Benny. Kan du säga markering före mig? I nästa område kör jag löst. Hela min plan med den här tävlingen är att Benny ska få känna att han är världens bästa nosförkund och att han kan själv. Var du med där? Okej. Rätt. Bra, snygg killen. Wow, bra, bra, bra. Härligt. I nästa område kör vi också löst. Återigen, se om du kan läsa av Benji. Ser du vilket område som det är hetast? Tiden tickar iväg, känner jag. Det var då märkvärdigt. Var är den lille rackaren? 30 sekunder kvar. Dags för sista området. Hittar vi gömman även här så får vi diplom. Spännande. Det var inget jätterambo, men lite miljögrejer. Ja, det var det. Det var det jag skulle skriva, precis. Domaren Kiki summerar sina intryck. Ja, men vilken härlig premiär. Det är bra, grattis. Tack. Vilken fantastiskt trevlig hund du har.
Jag visste han stillsam och skön. Ja, men, fast jag han är van att se Susanne med hagen. Vilken talang. Alltså väldigt självständig i söket. Man, jag har nog fördomar om Vippet där man tänker att de ska vara lite så skrävhågsna. Ja. Lite så här, men väldigt trygg i miljön. Självständig söket, sökintresse, alltså man känner att hon driver sig själv framåt och ska hitta busen. Så du behöver inte göra så mycket mer, du skattar ibland där inne när du känner såhär, men nu fokuserar vi lite här. Men jättelite behöver du in och peta. Så det, ja, det var mitt mål, tänkte jag, just att det var en tem inomhus. Jag skulle köra så mycket som möjligt för att han ska få gå runt och känna, gud vad jag är bäst på det här. Sen söker du både högt och lågt, så han är ju redan förberedd för klass 2, ser man ju, att du tränar ju för. Så att han har inget problem med att han tar in hela området. Ja, men jag är inte själv. Kul! Tackar, tackar! Sen hade arrangören ordnat så trevligt att vi fick grilla korv. På prisutdelningen fick vi vårt första fina diplom. Och Benny såg korv.